1321, förklara vad det betyder för grafen att funktionen y är lika med kx plus m har k är lika med 3 och m är lika med negativ 2. Vi ska förklara först om k. K är lutningen. Det betyder om jag har en viss punkt, då går jag ett steg till höger, då ökar y-axeln. Y-värdet, tre steg betyder det och M då, och är där skär man x-axeln, nej, förlåt, där skär man y-axeln istället. Eh, om ni ser här nu, jag har ni ny, ny punkt, en eh, ny graf här, ny grafområde som ni ser. Nej, det vill jag inte. Så, så till exempel, eh, om jag går tillbaka bara där nu då, jag har M och är lika med negativ 2. Det betyder att jag har eh, punkt som är negativ 2. Där. I y-axeln. Det betyder det. Alltså 0 och negativ 2. Och sen varje steg, varje steg så går jag 3 uppåt. Varje steg till höger så går jag 2, 3. Varje steg till höger går jag tre steg till. Är Uppåt. Varje steg till höger så ökar jag ett, två, tre. Där. Så det är jättelätt att se. De är Det viktigaste att ni måste kunna att M skär linjen ä, i axeln. Här. Sorry. Där är mitt linje just nu. Så jag visar bara så här. Så. Det här är linjen som ni har nu. Den skär i 0 och negativ 2 och så fortsätter den. Och det är jättemånga oändliga punkter i den här linjen.